Vem har vi här? Ida Pettersson från Bålsta. Hur gammal är du? Jag är 18. Vad tänker du sjunga? Sara Larssons Uncover. Nobody sees, nobody knows. We are a secret, can't be exposed. That's how it is, that's how it goes. Far from the others, close to each other. In the daylight, when the sun is shining. In the late night, when the moon is blinding. In plain sight, like the stars in hiding. You and I burn on. Ida, fortsätt med scoutingen, jujutsun, sången är inte din grej. Okay. Jag håller med. Tack. Så är det. Tack. Tack ska du ha. Men nu har du stöd där ute. Ja. Ja, det är bra.